Techkväll i USA, nya rapporter i Sverige och katter som studsar. Det är fredag den 31 oktober, klockan är 8.55. Det här, det är Börsfrukost. Och jag heter Jesper Norberg och vid min sida har jag som vanligt Daniel McPhee. Vi kommer guida er genom morgonen och kvällens nyheter. Kul att se er igen. Detsamma. Du, ska vi börja med kvällens stora snackis som var igår när Amazon och Apple kom med sina rapporter. Dagen innan hade Meta och de andra Märk 7-bolagen rapporterat. Bra siffror, viktigt med bra siffror. Ja, viktigt med bra siffror. Aktien har gått urstarkt nu senaste halvåret, visserligen från låga nivåer. Men det har funnits en liten tech-oro kring, om man säger liksom håsen. Men det är positivt och guidningen också är positiva. Så att framtiden är ljusare än gårdagen. Mycket bra, och vi såg ju också att nu syns inte på de här graferna, men Amazon tror jag var upp 13% i efterhanden, Apple ett par procent. Apple kom med en bra guidning, Amazon hade stark tillväxt och molntjänsterna. Viktigt för börsen. Vi fortsätter och tittar lite grann på svenska nyheter. Vi har fått in en rapport från Loomis denna morgonen. Det ser ut att vara bättre överlag, såväl intäkter, resultat och lönsamhet, eller hur? Ja, precis. Man pratar inte så mycket om Loomis längre. Nej, det är det man borde göra mer, kan jag tycka. Det här är ett sånt bolag och en aktie som är lågt värderad men fortsätter bara att takta på och leverera. Jag ska säga det är mycket av Martin Blomgren som min kollega då, eller vår kollega som har lärt mycket mig om det här. Men gör återköp, de är en konsekvent återköpare. Så att de gör ungefär 200 miljoner per kvartal i återköp. Delar ut mycket pengar. Och eftersom att det är kontanthantering så tänker man spontant att det här är utdöende, vilket är i Sverige. Men det är, liksom, majoriteten är fortfarande i USA, det finns Latinamerika, så att underskattad business, men då får man ju också väldigt bra avkastning på börsen. Jag pratade med en analytiker igår om Loomis som visade med en värderingsgraf. Det är uppenbarligen så att det finns en gradvis ökande kontantrabatt i aktien, att det finns den här misstron mot kontanthantering. Absolut, och då kan de ju skifta ut mer pengar till aktieägarna så länge det går bra, så att säga. Så är det. Vi kommer följa Loomis. Vi ska också konstatera att Danske Bank har kommit med en rapport. Marginellt lägre intäkter än väntat. Räntenettot är däremot bra. Resultatet är lite bättre än väntat. Man höjer vinstprognosen för 2025 marginellt från tidigare intervall 21 till 23 miljarder danska kronor till, säger man nu, övre delen av det intervallet. Annars är väl en stor nyhet den här morgonen Nobia, kökstillverkarna, apropå bolag man inte pratar så mycket om. De kommer med Q3 nästa vecka, 4 november. Men redan nu flaggar man för att man gör en, i mitt tycke, gigantisk nedskrivning på närmare 2 miljarder kronor. Och det är för den brittiska verksamheten. Varför gör man det? Ja, det har gått trögt där och det är, som du säger, det är en stor nedskrivning och mycket pengar. Men det är ingen nyhet att det här bolaget har haft stora problem i Storbritannien. Det är bara att tänka själv vad som har hänt på renoveringsmarknaden senaste, om man kommer från det vi kommer ifrån, där det har liksom varit fullt blås. Så det här har gått trögt länge. De har gjort många stora förvärv, ökat skuldsättningen, gjorde ny emission för faktiskt, nu blir det snart 2 år sedan, och byggt en enorm anläggning i Jönköping där man flyttar produktionen. Så att det här är egentligen mer bokföringstekniskt. Det var faktiskt justerat för det här liksom positivt resultat. Sen verkar de justera för lite annat också när jag tittar på det. Så att, lite oklart. Vi får inte så mycket siffror vad gäller själva Q3, men precis som du säger, det såg ändå ut som att det justerade resultatet var helt okej. Ja, 70 miljoner säger de då. Det är bättre än förra året. Bättre än förra året. Jag har inte glasklar koll på förväntningar, men det här är ett bolag där man vill se en vändning. Ja. Aktien är helt utbombad med rätta. Får de ordning på det här, det kanske inte är det här kvartalet, inte nästa heller, men ett par år framåt, och vi får tillbaka en efterfrågan, vilket man faktiskt har sett i andra typer av liknande verksamheter, men då kan ju själva aktien bli fenomenal. Jag tror också att de sa att den organiska tillväxten uppgick till minus 3% i Q3. Vi får se mer nästa vecka. 4 november kommer de. Kommer du ihåg covid? Ja, men det får man ju ändå säga. Om inte Pandox på 50 kronor kommer man ju aldrig glömma. Men Moderna som var i centrum då för vaccin
Ja. är upp 12% igår. Och det är anledningen till att man spekulerar att det kommer ett bud på bolaget inom kort. Analytiker var däremot skeptiska, men aktien rusade. Så mycket annat. Så är det. Vad är klockan då, Daniel? Vi har en öppning om bara några sekunder. Jag sätter på mig läsglasögonen så jag ser vad som händer. Och vi kan konstatera att Loomis är upp 3,5% just nu, va? Ja, Nästan precis. 4%. Det ser jag här då att... Det är 4% nu. Ja, strax över 3 ser jag. Och det man kan väl konstatera då att det här är återigen lite tillbaka till det vi pratade om tidigare, att den här typen av bolag som ingen pratar om mer än kanske på rapporten, att oj, det här var ju faktiskt bättre än väntat. De här tjänar bra med pengar, otroliga kassaflöden och delar ut. Ja, då får man liksom upp några procent. Sen är ju frågan om vilka nya köpare som hittar till det här. Några få uppenbarligen i alla fall. Ja, vi ska också se att bredbandsbolaget Ovzon, burägt om jag inte är helt ute och cyklar, rapporterar också idag. Bra siffror. Den aktien är upp 11%. Danske Bank som vi nämnde är upp 2%. Vi ska också nämna att Troax kom med ett köp av ett kinesiskt bolag i morse. Man betalar 350 miljoner renminbi, säger man så? Vad säger du? Ingen aning, men det låter Och rimligt. med en årlig omsättning på ungefär, vad var det, 26 miljoner euro. Irriterande att de blandar valutor, tycker jag. Ja, det är ju 3 där. Marknaden verkar ändå tycka om, den är upp 1,4%. Vi ska också säga att Elux är marginellt oförändrad. De har fått lite riktkursförändringar och en höjd från Deutsche bland annat. Vi kan även nämna i sammanhanget Intrum som får höjda riktkurser efter sin rapport igår. Sänkta riktkurser, men däremot en höjd rekommendation från minskad till behåll kommer Kepler att stå till med. ITAB som också kommer med bra rapport. Pareto tyckte de var så bra så att de höjer riktkursen från 33 till 34. Underbart. Du, vi lämnar det där. Vi fortsätter att kolla på kurserna. Men du, den stora pucken av Q3 är nu över. Stämmer bra. Hur skulle du summera? Eller jag vet att du har summerat den med 4 punkter. Vi kan väl ta och titta på dem så får vi se vad som du har sagt. Vi har sagt bättre men enkelt, kostnadsbesparingar, återköpsbonanza och dead cat bounce. Så är det. Ska vi börja med den första? Absolut, bättre men enkelt. Bättre än enkelt och bättre än väntat kanske man ska säga då. Så att det jag vill säga någonstans här är att jag vet att Martin Blomgren tidigare visade att vinsterna, det var ju bland storbolagen då, så är det 77% som slår vinstanalytikernas estimat, vilket är det viktigaste för att driva upp aktierna över tid då. Och det jag tycker att man ser det överlag, jag tycker att det finns en del bolag som ökar, eller ganska många som ökar försäljningen organiskt. Men enkelt, det betyder egentligen att om vi tittar tillbaks ett år så var det ju inte så att det kanske var fantastiskt, utan det var ganska skakigt då och det var liksom högre räntor, lite oroligt så här generellt. Så att om du har lätta jämförelsetal, ja då är det klart att det ser väldigt bra ut idag. Och sen om det är fantastiskt bra idag så kommer det vara ännu svårare om ett år när vi sitter här. Jag såg ändå från en större mäklarfirma igår som analyserade kvartal 3 med att vinstestimaten fortsätter ner efter det. Ja. Och att Sverige sticker ut som lite sämre än övriga marknader. Men det tar vi då. Nästa är kostnadsbesparingar. Det har vi pratat mycket om i börsen också, att bolagen har varit ganska duktiga på att hålla uppe sina marginaler även om efterfrågan har varit vikande. Absolut, och tillfälligt så kan det ju liksom skapa en negativ post som de då såklart justerar för. Men att skruva på marginalerna, det kan man göra på ett väldigt enkelt sätt, och det är effektivitetsprogram som egentligen i slutet av dagen handlar om att bli av med personal för som är den stora kostnaden. Så vi ser fortfarande att bolagen håller upp en hög lönsamhet. Ja. Och jag tycker också man ska säga att det här är börsbolagen, de som är de bästa bolagen vi har i samhället, eftersom de som vi pratar om är också de som är störst, och de andra rensas ut både på aktiemarknaden och under en. Så det kan ju fortfarande vara ganska trögt, men de här lyckas i alla fall, de vi pratar om, att effektivisera genom att dra ner på kostnader. Och vi kommer fortsätta. Och man kan lägga till där en mellanpunkt. Många säger osäker marknad. Det kanske också förklarar omslutningsprogram. Sen har vi som vi nämnde återköpsbonanza. Bonanza är kanske ett starkt ord, men vi upplever att det har varit väldigt många bolag sista tiden som har kommit med återköp. Loomis senast idag.
Ja, och där får man ta 2 kategorier. De som gör det här konsekvent och metodiskt och genomtänkt. Och där har vi Loomis, vi har en del stora banker. Green Landscaping är ett mindre bolag som faktiskt har gjort det många gånger tidigare. Det man vill undvika, det är de här som faktiskt undrar på med återköp som sen i efterhand visar sig vara på dyra kurser. Det har vi sett 2020, 2021, om inte annat bland fastighetsbolag. Men jag tycker ändå att det finns några. Vi har ju Norion som har gjort det en gång tidigare. John Mattsson, fastighetsbolaget som lanserar återköp. Där finns det ju rationalitet i det som det ser ut idag. Sen om 2, 3, 4 år kan det visa sig vara bedrövligt. Och sen lite kort Dead Cat Bounce. Vi har sett kurser som har dragit oerhört mycket på rapporter som har varit marginellt eller bättre än väntat. Ja, tillbaka till liksom förväntningar och Volvo Cars är väl tydligast exemplet. Men det finns andra, vi har Hexatronic till exempel, jag vet Vimian också. Ja. Det här är ju helt utdömda aktier. Och vi sätter på nedsidan ska man säga. Absolut. Bra sammanfattat. Vi kan väl avsluta med att ta en titt på agendan idag. Phoenix kommer 13-14, osäkert. Intressant med tanke på att det är en halvdag på börsen. För börsen stänger redan klockan 1. Amerikanska PMI-siffror 14,45. Det är det, Daniel. Vi stänger butiken tycker jag. Det tycker jag också. Tusen tack för att ni har tittat hela den här veckan och varit med oss. Börsfrukost är tillbaka på måndag 8.55, men dessförinnan missa inte börslunch idag 11.45 med Lars Frick, Aktiespararna och Carl-Henrik Söderberg från Ålandsbanken. Ha en underbar helg. Du också, Daniel. Tack snälla, detsamma. Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Ansvarig utgivare är Anders Hägerstrand.